Ja, så ser den ut. Lilla bussen. Fina lampor. Vinsch. Kommer här. Det är dörr här där man går in. Och här bak är det en till dörr. Där är det markis. Lång markis. Lucka till gas. Lucka till batterier. Går man in här. Stegen. Sitter man och kör. Sitter motorn här. Där jo. Högtalare. Kök. En stol. Så ser det ut. Det stolar så. Kylskåp. Här har vi gas. Vask. Papper. Lampa. Muggar. Fönster. Toa. AC. Värme. Så ser det ut härifrån. Stor säng. Med så här mycket plats. Ja, ungefär 2,40 här. Och typ 2,40 långt. Taklucka. Rullgardin som man kan rulla ner. Här under ett skuffe in här. Där ungarna kan sova. För nu har vi fullt med grejer här. Kassaskåp. Ja. Så ser den ut.